Det är återigen väldigt inspirerande. Man möter spelare som kanske har en något annorlunda kultur. Matcherna kan se lite annorlunda ut. Men framförallt, vi lär oss väldigt mycket. Och det är också väldigt, väldigt, väldigt spännande att möta lag som man framförallt inte har mött förut. Inte i någon omfattning. Jag fick höra att ni har fått in 8 stycken motioner i år. Och varav 5 av de här till och med bifölls. Hur har arbetet kring de här motionerna sett ut?